En ung man dödades under onsdagskvällen i en skottlossning på Annelundsvägen i Malmö. Och enligt ett vittne till Kvällsposten ska det ha låtit som om någon sköt med ett automatvapen. Polisen uppger att någon eller några öppnade eld mot ett större sällskap. Det var strax efter klockan 9:30 under onsdagskvällen som det första larmet inkom till polisen. Personen som polisen anträffade skadad fördes till sjukhuset. Men bara 20 minuter senare inkom ett ytterligare larm om en skottlossning på samma adress. En polispatrull som var i närheten hörde ett eller flera skott. Polisen åkte till platsen och anträffade en skjuten man som de utförde hjärt- och lungräddning på.